Du lyssnar på En förälder blir till, Bebisbubblan, en podd från Libro. Ja, Att skilja på fakta och åsikt det är sällan lätt. Och Extra svårt blir det när man står där med sin bebis och ska navigera i en helt ny tillvaro. Och Det är inte helt ovanligt att man möts av råd och erfarenheter av andra föräldrar när man står där alldeles nykläckt själv. Varför tror du, Cecilia, att vi har så nära att dela med oss när det kommer till just barn och föräldraskap? Är det att vi vill glänsa? Vad tänker du? Ja, men det är en så himla spännande fråga. Och jag tänker att man får väl så här skilja mellan ja, men det här, de här som vill glänsa, de här som vill berätta för dig hur du ska göra och så vidare. Det finns ju någon sorts uppenbar idé liksom, i samhället att så här, ja, men morsorna ska ju för fan inte få bestämma själva hur ungarna ska uppfostras utan det ska ju eh, någon annan göra, mm. och man ska gärna göra det åt dem. Mm. Sen finns ju den andra varianten, där man faktiskt liksom, på ett helt, mycket mer ödmjukt sätt delar med sig. Och så här. Och Gud, har du en skrikunge? Min unge hade kolik också. och Det var jobbigt. Det var eh, jag känner med dig. Liksom. Den är ju något helt annat. Ja, Då blottar mig lite halsen och berättar. Jag har varit där du är. Exakt. Ja, vill du höra eller vill du inte höra mina ja. tips? Precis. Ja. Jag vet inte, Hur var det för dig, Susanna? Mm. Med, med alla, vi, vi, vilka sanningar fick du höra när du skulle bli förälder? att man ska njuta liksom. ah. den, den första tiden. Liksom. Ah. Njut nu, njut nu. Så jag, ah. går fort ah. jag går fortfarande liksom, varje dag och bara så här, övertänker och funderar. Liksom. Njuter jag verkligen idag? Mm. Har jag verkligen njutit? Har jag tagit vara på den här tiden nu? Har jag missat någonting? Mm. Eh, så dels ah. det och sen, och sen har man väl hört det här att man ska amma av sig alla gravidkilon till exempel. Det får man ju höra. Mm. Det är kul, det är väldigt, väldigt olika tänker jag hur kroppar funkar. En del sprutar ju bort kravitkylorna vid ämning och en del håller fast dem som eh, om de vore det värdefullaste ever. Liksom. Ja, men verkligen, ja. jag tycker kroppen är så olika där. Man får väl ta allting med en nypa salt bara och en klackspark. Det är, det är lätt att liksom känna sig attackerad tror jag, de här första sårbara liksom, månaden eller de två första månaderna, när man är fortfarande väldigt liksom, hormonell. Mm. Eh, och det är mycket som stämmer, men inte för alla. Så man måste väl bara helt enkelt ta med en nypa salt. Mm. Men är det inte det som är problemet, att det är så himla svårt, när man just är nybliven förälder, och ta saker som handlar om så här, barnets framtid och hälsa med en nypa salt? Man är typ eh, verkligen mm. konstruerad för att inte kunna göra det. Sen beror det på vad man är för typ av människa. Jag är i alla fall en sån så att jag, om jag blir så, så att kallat liksom attackerad så att säga, då attackerar jag tillbaka. Som något slags djuriskt i mig bara att liksom försvara. Men har du något roligt exempel? Ja. Yeah. Under tiden jag var gravid så fick jag lite, jag hörde att ni satt och shitchattade lite innan om det här med att man hetsäter och man går upp mycket under graviditeten. Mycket eller lite, beroende på vem man är. Och jag var en sån som gick upp ganska mycket i graviditeten och eh, fick höra den någon gång, tyvärr av en ganska nära släkting. Då, då röt jag verkligen ifrån eh, och gjorde en ganska stor scen av det liksom, på ett sånt stort släktkalas. Vad sa släktingen? Eh, du behöver inte berätta om du inte hon vill. För, nej men hon förstod nog inte riktigt vad, vad det handlade om. Eller varför. Och jag tror det var, alltså det handlade, det handlade mycket om, vad heter det, åldersskillnad eller, eh, vi kommer från olika tider liksom. Och ja. för henne så var det liksom inget, inget elakt, inget konstigt liksom att säga. Men en hormonell, vid tjej från, ja. Född på 90-talet. <laughs> ja. ja, precis. Född på 90-talet, millennien. Eh, kände liksom, oh! Grynet liksom, ta ingen skit. Ja, jag gillar att höra om ditt utbrott, måste jag säga. Ja. Eh, skål i vattenglasen här. Liksom. På lite ja, så. verkligen. Ja, men alltså, det, det kan vara så skönt också, att bara få mm. ha lite utbrott, och inte bara svälja allting och liksom, är det tvillingar? Man bara fnittrar <laughs> med. Liksom. <laughs> Ibland får man liksom bara, nej. Men, men Susanna, känner du, är det någonting som du önskar, att, eller är någon punkt som, som du skulle vilja ta upp, någon myt? Nej men jag kan hålla med. Jag tycker det är intressant att höra det Cecilia säger om just, just den grejen med momshaming och som har med amning att göra. För att jag, jag, jag ammar ju mycket fortfarande liksom nu mm. när Tor är 8-9 månader och både jag och han tycker det är supermysigt och vi, liksom, mm. vi fortsätter med det. Men jag tycker att eh, det finns en stark momshaming och jag kan även känna det jag som är så duktig då inom situationstecken- och ammar och tycker att det är kul. Och kan känna nästan att, ja ah, men jag får nog inte lägga ut en till amningsbild, för att jag måste tänka på alla där ute som har jobbit med amning, för att jag har läst och sett eh, att det är väldigt många som, som det strular för. Jag skulle också också önska känner liksom, att du ja. så delar din glädje, men med medvetenhet om att den... Mm. den liksom, alltså jag tror att man kan dela sin glädje Eh, utan att säga jag är bäst, eller du borde ha gjort likadant, eller du är sämst, fattar du vad jag menar? Nej, men precis. Absolut. Ja. Ja, men det, det hoppas jag att, jag att jag får fram och delar på det sättet, att, att de som eh, kan ta till sig liksom, kan... För det finns ju också lite... Eller så, nu, så var det när jag hade småbarn i alla fall, att Det fanns också någon sorts shaming om man inte slutade tvärt exakt med amningen på månadersdagen Kunde man också börja liksom bli utsatt för någon mm. sorts shaming? som då mm. ökade för varje månad. Så är det. Så att, uh, mm. Ja, men det, så är det lite. För det, för det är fortfarande, Nu får man ju ofta fråga när har ni tänkt att sluta? då? När har ni tänkt att sluta. i mm. det, här, det ja, du. Det vet inte jag. Ja, precis. Det vet inte vi. Ja, verkligen. Ja, jag känner likadant. Mm. Eller de som kommer fram och bara, ska inte lägga en filt över huvudet? Och då tänker jag, men, över, över ditt? ditt huvud. Exakt, mm. det, det kan jag göra. Du kan ju titta åt ett annat håll. Sen var jag den som, som var slav under den momshamingen vi första barnet, mm. att jag hade en filt första två månaderna. Sen mm. så struntade jag i det. Ja. Ja. Det är så himla spännande och, och skrämmande på samma gång. Ja. Tusen tack för att ni var med i det här avsnittet. Tack för att vi fick komma. Tack så mycket. Och du kan som alltid läsa mer om barnets utveckling även utanför magen i Libros app som du laddar ner kostnadsfritt i App Store eller Google Play. Ha det så himla fint nu och var inte rädda för saltkaret.